since I was 17. Don't matter if I step on the scene or sneak away to the Philippines. They still gon' put pictures. Hej, jag heter Maria Montazami. Sedan 17 år tillbaka är jag gift med Cameron Montazami. Vi har 4 underbara barn tillsammans, 3 döttrar och 1 son. Vi är unika och matchar varandra på något sätt. Jag är hemmafru och tro mig, det är ett heltidsjobb. Jag lärde mig göra kaffe för kanske ett år sedan. Nu är jag expert. Jag älskar inredning. När jag såg den här tänkte jag bara att den här måste jag ha. Nu ska vi se vart den kan passa in någonstans. Här kanske? Ja, det blir perfekt. Nu ska jag säga en grej som jag tycker jättemycket om. Är ni beredda? Det här, jag älskar tofsar, eller tassels som vi säger. De kan man hänga lite på ställen där det fattas någonting. Det liksom lyxar till det på något sätt. Då ska vi se. Här kanske. Ja, och då backar jag. Och så tänker jag snabbt. Vad är det första man ser när man kommer in? Jo, en tassel som bara hänger ner och smälter in. Och då kanske folk kommer in och säger, oh my god, oh my gosh, Steve, look at it. Typ så. Och jag köper ju många tofsar, men Cameron betalar allt. Någonting jag kan säga om Cameron är att han är ärlig och lite småkul. Rufs, rufs. My love, take my breath away. Utseende är jätteviktigt. Jag gör mina naglar manicure och pedicure och jag har även gjort lite botox, men det syns inte. Och jag klär upp mig till allt, och då menar jag allt. Till gymmet, affären. Jag går inte runt i sweatpants och flip-flop. Gärna high heels. Lägg lite effort. Folk ser dig och då vill de inte se någon ful människa som går runt. Jag har alltid varit lång. Och alla ni där ute som är långa, sträck på er. För det är ju bättre att vara lång och snäll, en kort och mellanlång och elak. Ja, om jag fick säga en skönhetsaccessoar, skönhetsprodukt, product, som jag inte kan vara utan, så är det mitt läppstift. Jag tar på mig läppstift kanske 500 gånger om dagen. Utan läppstift känner jag mig bar, naken, exposed, rädd, nervös. Mums. You want a piece of me? This is, oh my god, that bread be shameless. You want a piece of me? This is extra, extra delicious skin. You want a piece of me? This is, she's too big, now she's too thin. You want a piece of me? Sneak away to the Philippines. They still gon' put pictures of my derriere.
the magazine. You want a piece of me. You want a piece of me. Nu är äntligen min favorite hamburgare tillbaka med svenskt nötkött, pepper jack cheese, hot creole dressing och friskobröd. Och så säger jag gärna en liten tassel, eller toff som ni säger på svenska, och genast för hamburgaren attityd. Wow, tossarna bara hänger ner och smälter in, även till chicken. Mums, Max, Sveriges godaste hamburgare.